God morgon på er hörni och välkomna till en ny vlogg härifrån Gran Canaria. Och vi vaknar med så dåligt väder alltså. Vad i helvete. Nej, alltså det får verkligen inte vara molnigt. Jag orkar inte att det är molnigt. Men det är molnigt och det känns skit. Jag var då uppe innan solen gick upp och jag... Oj, jag lät som en farsa som bara, jag var uppe innan solen gick upp. Nej, men så att jag tittade ut och tänkte så här, men det är lugnt, det är för solen inte har gått upp. Men nej, det är liksom ett molntäcke över hela. Det ser ganska ändå så här lovande ut när man tittar så här. Då. Ditåt liksom. Här, lite mörkare. Men vi ska inte hänga läpp för det, som mamma har sagt. Utan i värsta fall får vi väl hitta på något annat än att steka oss själva i solen. Vi ska i alla fall gå ner och äta frukost nu. Alltså jag ser som hej kommer hjälpa mig, men jag orkar inte bry mig faktiskt. Jag har bara varit vaken nu i typ en timme. Och skickat över lite filer och fixat massa sådana där grejer. Men jag har på mig mitt sweatset och vi är redo för frullebulle. Klockan är 8:30. Let's go! Okej, här har vi dagens frulle. Snälla i fan. Vad bra det går. Bröd, pannkakor, ost i macka, croissant, vindruvor, kiwi, lite äggröra, sirap, smör, juice och en choklad. Och det här ska vi inte ens prata om. Okej, frullebullen är i magen och solen har tittat fram. Alltså nu är man ju glad va? Himlen är liksom blå här uppe. Så det ser ganska ljust ut nu, men nu ska vi gå ner och kika på gymmet. Vi har kollat på det innan, det är faktiskt jättefint, jag kan visa er. Men man behöver boka det, och eftersom vi bokade den här resan så hastigt på när vi skulle åka så hann vi liksom inte boka innan det var fullbokat. För det bara var 4 personer på gymmet samtidigt. Fast det är liksom väldigt stort gym, alltså de har jättemycket maskiner och sånt där. Men han i receptionen sa att om det inte är några där så kan man träna ändå. Och vi har satt upp oss på så här väntelista. Vi lyckades faktiskt knipa en gymtid morgonen dagen innan vi åker hem. Så det var ju nice i alla fall. Annars, om det inte finns, tror jag att vi tar en liten powerwalk eller går ut och springer lite grann. Bara får röra på oss. Här har de bara ett stort träningsrum där de typ brukar hålla pass och sånt där. Och så har de lite så här leklandsgrej här. De har även en minimarket med typ lite så här matgrejer. Och här har de nå, ja men typ teen zone eller vad de kallar det. Här är minimarketen. Och sen här är gym och spa. Det här gymmet som är här inne är typ så här lite... maskiner, det är faktiskt täckna i maskiner så det är skitnice. Och sådär. Och sen så har de ett här inne. Där det är fria vikter. Okej, gymkläder är på. Det har varit bara som vanligt stronger. Och cykelbyxor. Så är det bra. Nu får vi bara hoppas att det går att träna också. Men det löser sig. Klockan är förresten 09:42. Okej, sådär då. Nu är vi på gymmet. Det finns ju 2 olika gym, så vi fick det ena. Eller vi, det, ja, det kommer antagligen komma hit folk, men vi kör tills det kommer någon. Så här ser det i alla fall ut. Finns lite bars, speglar, cykel, någon boll, kettlebells, såna vikt, ja, vikt smashdown, bolls eller fan. Separbröder, jättemycket vikter faktiskt, och någon sån här. Så att det går absolut att få till ett bra pass. Och jag tänker att jag ska köra ben. Så det blir bra. Vi kör så länge tills det kommer någon, annars går vi en liten promenad. Tillbaka från gymmet, jag fick faktiskt till ett pass. Och nu har jag bara slängt på mig en bikini, en liten overshirt, en liten kjol och satt upp håret i en klämma. Och nu ska vi faktiskt catcha en taxi till en jättefin strand här nära. Eller den ska vara jättefin. Jag ska stänga här dels för att vi ska gå, men också för att jag tror att ni hör mig lite bättre då. Alltså det är såna vågor i vattnet här nere för nu att det är helt sjukt. Jag vet inte ens om jag kommer våga bada i havet, för att alltså, jag vet inte om ni ser, men...
Nu när jag ska filma så syns det inte hur stora de är. Det är ju bara sjunde våg som är större, men ja, de är jättestora i alla fall, så jag är lite rädd. Men det ska nog gå bra. Sanden är tydligen importerad från Karibien typ. Så det ska... Och det ser jättefint ut på bilder. Och även jag la upp på Instagram och frågade om ni hade några tips. Och då var det många som skrev på DM. Så jag är jättetaggad. Jag hoppas att det är lika fint som alla sagt. Men vi ska gå ner till receptionen så ska vi fråga om hjälp och boka taxi. Och så ska vi åka. Klockan är 10:50 nu, så det blir perfekt. Då är vi där vid typ kvart över elva, kanske. Sådär då, nu har vi legat och solat och badat och bara hängt här. Det är faktiskt väldigt fint och jättemysigt här. Alltså det är massa små restauranger och små butiker och sånt där runt om, även en beach club. Alltså gud, mitt hår är så fint, så jag får på mig keps nu för att skydda mitt hår från solen. Men nu har vi i alla fall slagit oss ner på en av restaurangerna här och ska beställa lite mat. Klockan är 1:30. Så sen tänkte vi väl antingen om vi tar en taxi tillbaka till hotellet och lägger oss i poolen och solar och badar en liten stund till, eller om vi går ner och lägger oss här igen. Vi la oss faktiskt bara upp på sanden. Jag tycker faktiskt det var mysigt. Alltså jag brukar tycka att det är skitjobbigt med sand, men nu tycker jag ändå det var skönt. För att sanden är liksom varm. Nu kommer man med nya som var sällan. Okej, den här såg så nice ut. Alltså förlåt, men förstår ni? Mango var gott. Avokado, kyckling, det ska vara chicken teriyaki och sås. Och nej, men det här kommer att vara skitgott. Pizzan såg också asnice. Vi ska dela på den här. Maten är i magen och nu så går vi på en liten promenad bara här längs hamnen. Alltså det är så fint här verkligen, så vi vill bara kolla runt lite. Men alltså maten var jättegod, alltså sojan till den där pokebollen, alltså jag vet inte vad det var i, men alltså den var så god och pizzan var också jättegod. Alltså vi kan verkligen rekommendera, så här, perfekt lunchställe då precis vid stranden. Nu har jag bara slängt upp mitt hår under kepsen igen då för att det inte ska bli solblekt. Och så går vi lite här då och kollar, alltså jag måste visa er vattnet alltså. Jag hoppas att ni ser i kameran hur blått det är alltså. Helt sjukt. Det är jättegulligt här, de har verkligen lagt så här krut i att göra det fint runt om med små bänkar och sådär. Så vi går väl en liten promenad där och kikar runt. Nu är vi tillbaka på hotellet och har lagt oss och solat. Och alltså vi badar så mycket precis. Alltså vi verkligen brottade som två små barn i poolen. Så jag har typ kallsupat 5 gånger kanske. Men det är jättebra. Ska inte klaga när man har så här gött. Alltså herregud, vad det är strålande sol. Det är liksom UV-index 10 nu och klockan är 16. Nu skjuter det inte det egentligen. Blir vi ligga här ett tag till då. Ska se till att smörja in mig lite mer också. Så där då, nu är vi redo för middag. Vi låg och solade fett länge idag så klockan är... 8 nu, men det gör inte så mycket. Det var mysigt att äta lite senare middag, tycker jag. Jag slängde på mig en klänning från Nike, där Matilda Jeffs kollektion. Den har så små cutouts i sidan, vilket är väldigt gulligt tycker jag. Jag struntade i fan håret idag, bara för att spara lite på kvaliteten, så det fick bli bara så här. Lite öringen till det. Jag slängde på mig ett lilla armband som jag köpte i Grekland. Jag funderar på om jag ska försöka hitta typ något liknande, fast härifrån, idag, efter maten. Igår så var vi ju nere i Puerto Rico och åt middag. Och jag tänker att jag ska försöka visa er på kameran, eller på kartan, hur vi har tänkt idag. Jag tror ni ser nu, här är vi. Och här är Puerto Rico där vi var igår. Och idag ska vi hit till den här hamnen. Ni ser, det finns jättemycket restauranger här. Jag har filmat lite med min mobil idag för att min kamera, alltså själva objektivet, sitter löst för det hände någonting. Så jag ska försöka fixa det när vi är tillbaka hemma i Stockholm igen. Så ska jag försöka hitta någon annan lösning på Cypern för att det här kommer inte gå. Alltså det är jätteknas. Vi har i alla fall haft en jättemysig dag tycker jag. Det är kul att hitta på lite grejer och se lite saker också. Så här, gå runt lite och inte bara så här, ta taxi till stranden och lägga sig på stranden. Utan så här, gå runt lite, kolla lite och sådana där grejer. Det uppskattar jag väldigt mycket att man liksom får se lite saker.
För det är ändå det som är det roliga med att resa. Även om det är kul att sola och sådär också. Vi köpte såna här idag också. Så vi spelade lite bredvid poolen. Det var faktiskt jättemysigt. Så en liten boll då. De var faktiskt ganska fina. Vi ska bara packa i ordning en liten väska och så ska vi beställa en taxi. Och så drar vi. Jag tror jag ska ta med mig lite tröjor också för det var lite kallt igår när vi skulle hem. Och bara ha klänning. Det blir ganska kallt här på kvällarna även om det blir så pass varmt på dagarna. Så det är lite svårt med kläderna. Men man ska inte klaga. Nu drar vi och käkar. Jag är faktiskt jättehungrig. Life is a winding road. Okej, nu är vi här då och vi bara såg alla gick åt ett håll. Så nu går vi efter och vi har ingen aning om vad vi är på väg till. Det märker vi snart. Vi går alltså här då. Alltså ser ni de här bergen? Alltså jag får svindel när jag tittar på det här, det är det sjukaste jag sett. Ja. Vi ska väl gå bort lite och se vad det är. Alla var i alla fall här för typ solnedgången, det var jättefint. Men vi ska gå vidare och försöka hitta någon restaurang att äta middag på. Alltså förlåt, men ser ni hur coolt det ser ut när havet är så här, så jag kan inte släppa det. Vår planet är så jävla cool alltså. Hur gullig var inte den här gatan? Alltså verkligen jättekul. Här hade jag kunnat tänka mig att bli gammal. Uppe på en balkong här. Alltså jag är så ledsen för att jag inte kan filma med min andra kamera så ni ser bättre. Men nu går vi i alla fall och kollar lite menyer på restaurangen och ska vi sätta oss någonstans snart. Alltså det är jättemysigt här. Om ni är på Gran Canaria så alltså åk hit faktiskt. Jag kan verkligen rekommendera. Jättemysig liten by eller stad eller vad man säger. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Så där då, nu är vi hemma på hotellet igen. Klockan är 22:53 och maten var skitgod. Alltså det var verkligen jättegott. Alltså lasagnen var jättegod. Alltså så här tomatsås, alltså kan verkligen rekommendera det stället. Det låg jättemysigt också så här precis vid hamnen nere vid båten när ni såg ju. Restaurangen hette Carpe Diem och låg i Porto Mogan nere i hamnen. Alltså det fanns jättemycket restauranger, så jag tycker verkligen att om man är här så tycker jag verkligen att det är värt att åka ner dit. För det var verkligen alltså jättefina gator och miljöer och liksom så här riktigt mysigt, alltså som en liten by liksom. Men nu är klockan som sagt sent och jag ska bara ta bort mitt smink och sen ska jag gå och lägga mig. Jag tycker vi har haft en jättebra dag. Väldigt mysig och rolig, vi har sett lite saker, så det är helt kul. Får se vad vi hittar på imorgon, om vi åker antingen dit eller till Puerto Rico och äter middag. Det återstår att se. Vi har också tänkt att vi ska besöka en strand någon dag som är synligen som en liten öknen. Jättekonstigt, jag kan lägga in två bilder som jag hittade på Google. Efter att någon av er skrev till mig på DM faktiskt och tipsade om det, så sökte vi upp det. Och det ser jättekult ut. Vi får se om jag vloggar imorgon, det beror på vad vi ska göra. Jag tänker att om vi hittar på någonting så kan det vara kul, men om vi bara är vid poolen så kanske det är jättekul. Men jag tackar helt enkelt så mycket för att ni tittar på den här vloggen i alla fall. Så hörs vi förhoppningsvis i nästa, om ni tyckte jag var någorlunda och okej. Glöm inte att gilla, kommentera och framförallt prenumerera. Så här ser nästa video. Och glöm inte heller att följa mig på Instagram. Puss!